Varmt välkomna till Sandhamn den här sista dagen på Gotland runt 2023. Klockan är 8 och vi ger er vårt finalprogram. Vi kallar det en recap. Vi kommer göra en summering utav tävlingen. Ni kommer få tillbaka blickar och härliga minnen. Anders, du var snygg nu. Sätt på dig fin skjortan. Ja, det är ju kalas ikväll också. Det är ju stor regattaminne här på ön och vi hör strax ovanför oss här att gänget är igång och firar sina segrar. Precis. Men du, vilket race det blev. Alltså det är historiskt på så många sätt, verkligen. Ja, men jag kan med ett ord, ball. Det har verkligen varit ball. Verkligen. Men vi gör så här. Vi tar oss tillbaka till söndags när vi stod inne i Vasahamnen och så kör vi hela resan en gång till. Det började inne i Vasahamnen med febril aktivitet vid sidan av alla förberedelser inför racet. Det var seminarier, prov på aktiviteter. Men där rådde också en lite spänd stämning över vad som faktiskt skulle ske ute på haven. Nej, det är ju inget njutbart väder vi förväntar oss. Jag vet inte. Vi har aldrig gjort det förut med en sån här stor båt alltså. Det är inte självklart att fullfölja, men kommer man runt Hoburg så kommer belöningen sen. Det ser ut att kunna bli väldigt kul på tillbakavägen. Fotaren Gaia kryssade sig majestätiskt ut genom skärgården. Och så som vanligt trycktes fältet ihop vid det berömda oxdjupet och båtarna fick navigera sig på ett skickligt sätt genom det trånga sundet. Vid Almagrundet fick båtarna för första gången denna tävling möta på Östersjöns styrka med ökande vindar och den grova sjön. Denna gång fick Skampin Voivoj se sig besegrad av världens makter och hade ett oturligt massbrott. Hamnen på Fårö fylldes med tävlande båtar som tvingas bryta av olika anledningar. Men i solens strålar kämpar sig besättningarna nära land längs med Gotlands östra sida. Snart så hägrade sig Hovbörjans på Gotlands sydspets och där fick man äntligen vika ner fören norrut och njuta av en fantastisk men blöt undanvind hemåt. Och den stora 84-fots katamaranen Allegra ledde Gotland runt fältet och genomborrade vågorna i hastigheter upp mot hiskeliga 35 knop.
Och Allegra, hon nådde Sandhamn som första båt i mål redan vid lunchtid på måndagen. Och alla seglarna, de togs emot som riktiga hjältar med ett varmt och välkomnande inne i hamnen i Sandhamn. Anders, jag blir alldeles knäsvag när jag ser det där. Det väcker så himla mycket känslor hos mig. Hur känns det för dig? Nej, men jag har ju gjort racet rätt många gånger. Och det är ganska härligt, även om det ser jävligt ut och det är taskigt när man är ute, så är det, du kan inte vara någon annanstans. Du måste vara i stunden, här och nu. Och du kan inte tänka på någonting annat. Så att den känslan tar jag med mig och jag är ganska sugen på att komma ut igen. För att, som jag sa i början, detta är ball. Men det är speciellt. Man kanske är lite knäpp, men det är rätt härligt. Jag tror man måste vara lite knäpp faktiskt. Men det är okej. Då är det rätt helt enkelt. Så. Mm. Men du, apropå känslor. Vi var faktiskt nu idag när i princip alla båtar, vi skulle säga det att vi har en båt som är på väg in och det är sista båten, No Limit. De befinner sig någonstans just nu mellan Alma-grundet och Revenge-grundet. Och vi kommer såklart att ta emot dem också som hjältar. För de har hållit på länge. Men som sagt, vi bad seglarna här som redan är i hamn att summera deras upplevelse utav Gotland runt med ett ord. Och så här lät det. Blött. Gungigt. Bästa surfen någonsin. Blötaste starten. Amazing. Spännande och helt fantastiskt. Roligt. Spännande. Härliga vindar. Det var blött! Sjösjuka. Vågigt. Blött. Kort. Blött. Unfortunate. Tidigt avslut. Runda Hoburgen. 40 knop. Kallt. Händelserikt. Intensivt. Wild. Crazy. Ja, spännande, utmanande. Blött. Kul. Äventyr. Blött. Magiskt. Rolig misär. Ja, det är en skön känsla. 50:e gången och det blev vinst. Ja, vi kan väl säga att det sammanhängande ordet var blött. Men det var också spännande. Någon var kanske lite besviken där, tyckte kanske de inte kom så långt som de ville. Men det verkar ju ändå som att många hade njutit på något sätt i alla fall utav den här resan. Mm. Nu har vi fått in Håkan, tävlingsledare, en sista gång här i studion. Det ser ut som du bara står och njuter. Ja, men det är ju så. Det är så fantastisk kväll till att börja med. Alltså, först, alltså, vi har ju fokus fortfarande. Vi har ju, precis som du sa, vi har ju en båt där ute. Och det är ju kanske cirka 10 kilometer kvar för dem in. Vi har team ute. Alltså det pågår regattamiddag. Men vi har team ute för att ta målgången. Och som överraskning, de här seglar ju 2 personer också. Ska man ju inte glömma bort. Alltså det är riktiga hjältar.
Så de kommer när de kommer in här direkt få en inbjudan att gå upp och sätta sig vid bords på regatta med alla andra. Och så har vi haft en prisutdelning här idag. Också roligt, fint solnedgång, mycket folk. Det är kanske mest glädjande idag också att vi har fått rapporter om att den här båten vi har pratat om som har varit övergiven här i 2 dygn. Vill berätta i morse att den var lokaliserad. Nu kan jag också berätta att den är under boxering hem. Och det ser ut som att det här kommer gå jättebra. Så det är ju goda nyheter. Det innebär att årets race har varit jättebra. Vi har haft jättehärliga seglare. Och det har slutat väl här nu när vi ser ihop säcken här. Det tycker jag är jätteroligt. Jag vill bara ta tillfället i akt och tacka alla seglarna som gör det här. För vi får ju också ge ut jättemycket av det här. Så att det är en jätteskön dag måste jag säga. Härligt. Om vi tar Anders, ditt guldkorn från den här veckan. Vad blir det? Oj, alltså det är ju ganska svårt att välja ut ett guldkorn, men det jag får gåshud av lite grann, det är, jag fick förmånen att komma ut på vattnet och framförallt möta seglarna, och det bemötandet de fick när de kom in, det var ju flera stycken som blev väldigt rörda och se deras känsloyttringar, att när de har gjort den här bragden för dem, komma in och få det mottagandet, ja, men det var till och med så att det kom en tår i ögat på mig, måste jag säga. Men alla fantastiska funktionärer också som har varit med dig, Håkan, den glädje och det bemötandet och alla som har ställt upp. Jag vet inte om du vill säga ett par ord om det. Ja, men jag tycker, hade jag valt ett guldkorn skulle jag säga samspel. Alltså, vi är ungefär 100 frivilliga funktionärer som gör det här. 60-tal i stan, 40-tal här ute. Och jag tycker att Gotland runt, vi är kända för tradition, kontinuitet. Men jag tycker att vi har haft den här härliga dialogen i år med seglarna. Där vi också har responderat och svarat upp och följt väder, anpassat banan. Det har ju typ aldrig hänt. Vi har också ordnat ett extrapris, typ aldrig hänt. Så jag tycker verkligen det här samspelet och det här härliga gänget som jag då har förmån av ordningsman för. Alla de här 100. Vi är också jätteglada för att vi får en otrolig respons från seglarna. Så för mig är guldkornet det här samspelet som vi nu har kommit till deltagarna, seglarna och funktionärerna. Så att jag håller med Anders. Toppen! Tack Håkan. Jag kan väl säga att mitt guldkorn, alltså jag håller med er helt och hållet, men jag får ju tagit eget, och det är faktiskt de här 2 unga tjejerna, Elin och Lolo, 14 och 16 år, seglar Gotland runt. Alltså, jag tycker bara de är så coola, så balla, och jag hoppas att deras race och deras resa har inspirerat flera unga tjejer att köra. Men nu har jag en grej. Förra året så frågade jag Stefan om han skulle med och köra. Vi fick inte till det i år. Nu har du tagit hans plats, Cecilia. Så det är lite granna nu. Ny stafettpinne här. Ska du vara med nästa år? Ska vi köra nästa år efter det här? Jag ska faktiskt säga en sak. Jag raggade upp en båt här på bryggan precis efter prisdelningen, så att jag har nog en plats. Och vet du vilken det var? Nej. Wet job! Härligt! Så jag kom på nog en blöt resa. Ja, vi får se hur det blir med det. Men det hade ju som sagt varit fruktansvärt kul att få göra. Och så. Absolut, det tycker jag du ska göra. Men killar, vi ska knyta ihop säcken, och jag vill rikta ett varmt tack till alla er som har följt oss de här dagarna och även kommit med fantastisk feedback. Det var jättekul att få göra de här sändningarna, och jag hoppas att ni har njutit lika mycket som vi har gjort och haft lika kul och fått fantastiska bilder och filmer och allting från våra seglare och allt det här. Jag ska också säga ett stort grattis till Pro4U som är vinnare av Gotland runt 2023. Och med det så säger vi tack härifrån Sandhamn, hej då, och så ses vi igen Gotland runt 2024. Och vi ger oss upp till restaurangen. Tycker jag. Hej då!